berätta vad det är vi håller på med. Vi jagar ju vildsvin, jägarmässigt givetvis, och kron. Och då är det antingen allt upp till spets eller minst 4 i topp på skjutsidan. Och här ska det finnas mycket hjort alltså. Eller mycket kron snarare. Nu går vi. Vi satte ut 3 stycken andra passkyttar innan vi satte ut de andra, för de kommer stöta lite. Och mycket riktigt så gick det på en kronhind som försökte smyga ut på Robin där borta. Ni ser honom där. Så en hind ligger. Bra start, och nu ska vi snart kroka loss de här. Lite övertaggad, luktar väl gott överallt här. Det kommer hitåt. Nu har Aska upptag också. Nu är 3 hundar. Fullt rev. Jag tror Minna kör lite packjakt bara, tyvärr. Men det var det. Nu är den borta i alla fall. Den där. Hare. Ja, det var tyvärr en hare som Aska drev som buktade runt där. Återigen va? Ja, det är alltså 12-14 grader ute. Långt ifrån idealiskt för en münster eller vilken hund som helst egentligen, men hon blir sjukt varm alltså. Nu är det upptag på Boris här. Nu hittar han något. Pass på nu, Göran och Robin. Det är fullt rev framför er. 240 meter bort. Ja, det går lite trögt, men det är ju å andra sidan början på säsongen också. Hundarna är väl inte i sin absoluta toppform direkt. Men de jagar bra, men det är också väldigt mycket löv nu och högt gräs. Ormbunkarna står upp fortfarande, så det finns lite svårigheter för dem. Det är mycket blåst idag också. Det låter bara som det är ursäkt efter ursäkt här. Men vi har mycket gris igång, säkert ett 10-tal. Vi har skjutit en hinden så länge, en till och smit ut. En dov och smit ut. Lite rådjur så. Får hoppas att det kommer några mer pass. Någonting mer ska vi få ihop. Ja, jag ska in i det här joxet. En ungskogstätning blandat gran och björk kan man säga. Otroligt snårigt och tätt. Och jag har redan i stort sett snubblat över 3 vildsvin. Aska har drivit 2 av dem. Men tyvärr ingen skytt som har lyckats komma till avslutan. Det är tät skog här även för skyttarna. Det är hon nu va? Alex, pass på. Ja, men grattis. Kul. Snyggt. En till brungris. 2 grisar. En som vi vet ligger. Ska vi gå bort och smyga på det här ståndskallet som Boris då håller på med. Meter ifrån. Men det är inte så konstigt, vi ligger i vinden rakt på. Nu då. Du ser ju här. Kolla granarna bakom mig. Det är bara att titta, det är säkert grisbon. Ja. Det är grisbon här inne. Så bara ligger de och väntar. Nej, men nu har vi gått nästan, eller jag har gått en stor del av marken, men om man tittar på kartan så har ju Aska skött resten då.
Så att det är ingen större idé för mig att ge mig upp där. Ja, men det är uppfattat då. Till samtliga patronur så bryter vi dagens övning och återsamlas. Hjälp till med viltet där. Och sen återsamlas vi. Och Jompen, du kan ju jaga dig tillbaka till bilen. Alltså det här är så härligt. Liksom förväntan. Alltså blicken av förväntan i alla jägares ögon. Så här precis innan jakten drar igång. Och även den här lilla rackarns förväntan är stor också. Men det är så härligt, man liksom målar alltid upp en mental bild om hur bra det ska vara, hur fint viltet ska komma i pass. Och den här liksom perfekta bredsidor på allting. Och skotten sitter där de ska. Det blir inte alltid riktigt som man har tänkt sig. Men förväntan är alltid väldigt stor och det är härligt. Och det är så härligt, alla är så glada. Nu. Dag 2. Det är några veckor sedan vi var här sist. Men nu kör vi igen och nu kommer det vara mer kron på marken. Det har blivit kallare ute och kronen kommer ner norrifrån hit när temperaturen börjar krypa ner lite grann. Man kan säga att den här marken är liksom lite delad i två. Alltså den sitter ihop. Men ena delen av marken är mycket mer öppen och ganska snabbt avjagad med hundarna. Så att en hundförare går upp på norra biten, jag är här på södra och så trycker vi västerut. Alla skyttar står på plats. Över hela marken. Och sen när vi har gått av den här första delen som tar 20 till 40 minuter beroende lite på, så kommer jag och pausa Aska och så går jag ut och sätter mig på pass. Alltså jakten har inte ens börjat än och det är 3 olika rapporter på kronobs från olika skyttar. Allt ifrån grupper med hind och kalv till stora kapitala rackare. Aska, varsågod. Aska har någonting i nosen. Går västerut mot björken, men hon går inte med skallen nu så att hon är inte tillräckligt nära helt enkelt. Det är så mycket gjort, va? Helt sjukt, det är bara ropa och rör hela tiden. Det bara väller in gjort in i såten. Det är uppsatt en grupp på kronor som håller på och snurrar. Någonstans här. Det är en hundförare där uppe. Så är jag och sen har vi skyttar här borta. Men så jag ska egentligen trycka den delen av marken ditåt. Men nu tror jag ska hjälpa honom lite där och se om vi kan knuffa ut den här kronviltet in mot skyttarna igen. De är någonstans här och snurrar. Kan vara på granarna där. Jag ser. En till. Utanför marken, va? Jag stötte en hjort och jag tyckte såg ut att vara en hind också. Men de är på åkern mellan byxbenen så att säga, östra delen. Aska här i bilen. Jag har bytt om till torra kläder för jag har ett plaskvåt av svett. Den där lilla korta 20 minuter långa såten blev väldigt mycket längre. Men det var mycket kron på benen. Och nu är det, vad kan man säga, såt 2 eller såt 1.5. Alla skyttar nästan har stått kvar. Förutom i stort sett jag och en annan snubbe som har bytt. Så han är nu ordförare och jag står på pass. Och det har omsatts mellan 15 och 20 kronvilt som har gått in i den här såten i alla fall. Så nu gäller det att vara på hugget. Som det är långt bort. Borta vid nästa trädlinje där liksom. Det är spets upp till 6 taggar. Sen är det
förbud. Och sen är det minst 4 taggar uppåt. Men i alla fall. Så att har en 3 taggar i topp, då är det icke lovligt. Och det står en av skyttarna och kollar. Det står 3 hjortar med 60 meter stilla och tittar på honom på bred sida. 2 stycken har 3 i topp och en har 2 i topp. Det är som att de vet att de inte liksom är snygga nog. Typ. Kolla, jag kan gå här. Jag har inte tillräckligt mycket. Måste vara väldigt frustrerande just för honom. Lite närmare. Titta. Kommer ett rådjur här springande över hygget. Men den springer bort åt fel håll och det var väl en 140 meter kanske dit. Kände att lite väl långt där med. Det var inte liksom en superklint skott då. Med rödpunktssikte är det inte kanske 80 möss hålla på så långt. Försöker anstränga mig för de är lite mera nära viltet istället. Hunden driver kronhinder på hygget. Jag hade hundförare rätt i kulfånget. Det går bra på dig, Simon. Kronhinder ligger. Ja, jag hör på radion att hund är på väg åt det här hållet med någonting framför sig. Precis innan jag hör hur det börjar rassla till i skogen, bara en 40 meter härifrån, då ser jag hundföraren stå 150 meter bort. Och precis när det blir så perfekt läge, då är det rakt i linje med hundföraren, så jag kan ju såklart inte skjuta. Jag var väntad och blev bara sly. Den hoppar igenom ett stort slyjox här, upp på hygget där bakom där rådjuret var för en stund sedan. Men buktar ner igen, rakt emot Simon, som stod där borta. Så jag ropar på Simon såklart. Simon, kom igen. Det går på dig. Han bara, vad är det? Det går på dig. Mycket riktigt. Den buktar igen, rätt in här. Rakt där nere bland buskarna. Perfekt läge. Klint skott. Och den la sig efter några meter. Great success. Fantastiskt hundarbete. Sjukt bra samarbete mellan skyttar, hundförare och hund. Har man ingen kameraman så är sån här jävligt kul att ha. Man kanske vill föreviga sina jakter på video. Och en sån här actionkamera som man kan ha på pannan är ju jättebra när viltet är väldigt nära. Men är viltet mer än liksom 15-20 meter bort så blir det bara små pixlar stort. Liksom pyttelitet. För det är så vidvinklig bild. Den här har ju tvärtom en ganska inzoomad, en ganska teleobjektiv lins. Och finns då med det här montaget. 20G här, det är alltså för 20 gauge shotgun eller kulpipa. Det finns för några olika, det finns till och med för sida om man vill ha på sitt hagelgevär. Och ja, massa olika. Sen när man hör att det rasslar i skogen, en knapptryckning och då är den aktiv. Och då filmar den, fast den sparar inte någon videosekvens förrän den känner av att det är kul. Då sparar den.
10 sekunder bakåt, 10 sekunder framåt i tiden från det att skottet brann av. Inte dåligt. Och ni hör nog, ni som har tittat en del på jakt har sett ganska många shotcam-sekvenser, framförallt under fågeljakten men också under drevjakten är den här ovärderlig. Otroligt bra att ha. Vad kan man få tag i en sån, tänker du då? Jo, på jakthärjakt.se såklart. Det är en shop där man kan köpa såna här. Bara klicka sig lite grann, vet du, så beställa hemma och pappa posten och grejer, vet du. Samma ställe. Jompen har skjutit på en kronhind igen. Den tecknade, jag tror den har lagt sig här borta precis. Precis på samma ställe som den förra hinden kom ut. Kommer en ny hind. Och solen står så jävla lågt att solen studsar omkring i siktet, så jag får hålla för så här så att det inte blir jättemånga olika röda prickar. Men det gick bra. Jag höll med ena handen och sköt på andra. Och den tecknade fint. Jag tyckte det såg ut som att den tog aningen lågt med tanke på hur den tecknade. Men man har haft fel för det, som det heter. Den ligger i alla fall här borta. Fantastiskt, vilket pass, va? Ja, vi håller på att bryta det här. Det är sekunder kvar av jakten. Men det sista som hände här var att Nico, en av hundförarna, hans hund, drev en in ditåt. Den tittade ut där borta, där den där de andra har kommit. Tittade ut, såg mig, sprang in igen. Drevs vidare hunden, tittade ut här, kollade på mig en gång till. Så sprang den här precis i kantzonen. Höll på att rassla här nere och där stod ju hundföraren och hans gäng här nere. Och så helt plötsligt bara, tittar du där igen? Och bara, nej. Och så ut på hygget. Och då står en av de andra hundförarna, Rickard, där. Och fäller. Success. Nu ropar han att vi kan börja ta ur vilt och hålla på här. Så att, ja, jag hörde Simon, jag går ner och tar ur. Ja, här ligger första viltet och här tar vi ur viltet. Gråtös här så kopplar hon in den där. Får vi se hur det går. Inga konstigheter det här ju. Ja, andra vändan gick lite bättre. Ett par veckor senare på säsongen och då har kronviltet kommit och ställt sig här i alla tätningarna. Kul, det var väldigt mycket snurr på djuren. Om jag inte är helt fel underrättad så ligger 6 kron och 2 vildsvin. Inget dåligt resultat får man ändå säga. Alla mina djur i alla fall uttagna och framsläpade till närmast farbara stig för den lilla trehjulingen som ska dra ut dem till vägen här. Hörrni, vilken grej, va? Vilken klippan är Simon som bjuder på sån här fin jakt. Wow, vad jag är trött nu. Nu har jag 3-4 dagar, 3,5 dag som hundförare i ryggen. Och släpat kronvilt och hit och dit. Och nu är jag så sugen på att gå hem och lägga mig i soffan. Alltså. Tack för att ni kollade. Hoppas att ni uppskattade även det här avsnittet av Jakt. Skitjakt på er. Vi ses.